Ja. Jag befinner mig då alltså i det sjukhusrum här på Danderyd som snart ska fungera som en liten lurendrejeriplats för blåsningen. Vi ska lura Katrin. Här är sjukhuset. I den här lådan ska jag smugglas ut. Här ska vi se. Och här ser ni all personal. Alla de här människorna ska lura Katrin. De ska lura här statister, doktorer, väktare. Alla de här människorna ska lura Katrin. Alla ska lura Katrin. Här är alla som ska lura Katrin. Alla ska lura Katrin. Alla här ska lura Katrin. Alla ska lura Katrin. Jag tänker lägga upp det här efter det gjorts här. Alla de här människorna. Deras enda mål i livet är att lura Katrin. Lura Katrin. Visst känns det bra? Lura Katrin. Alltså, alla ska lura Katrin. Se hur mycket människor det är som har engagerat sig i att lura Katrin. Jag är här. Ett par minuter väntar att du inte det här blir överraskat. Sen. Det känns att lura kändisar. Jag bara, nej. Det känns bra. Ja, här. Hela den här avdelningen är alltså. Det är mikrofoner. I det här skåpet. Nej, det är Katrin för kändis. Här ska jag lura Katrin. Här kommer jag sitta på den här sjukhussängen och låtsas att jag inte får komma härifrån. Och då ska hon smuggla ut mig i de här vagnarna. Här är en skådis. Hejsan. Och här håller... Nej men gud så trevligt. Han ska dokumenteras alltså. Det här kommer gå efter midnatt där inne. På YouTube. Sådär ja. Här är det. Här händer det grejer överallt. Och nu ska jag ta en kaffe. Och om en minut ska ringa. Här. Allt ska dokumenteras. Och är du också fotograf? Vilken fin kamera du har. Otroligt proffsiga. Och här är alla som ska. Ja. Här är skådisar allihopa. Känns det bra att lura Katrin idag? Ja, det känns bra, eller hur? Ja, det är bra, eller hur? Ja, jag med alltså. Jag känner att det bara liksom, det pulserar. Adrenalinet. Ja, nu ska vi lura Katrin. Ja, jag förstår det. Och så tänkte jag, vilket plan jag åker till kommer det vara folk? Så då tryckte jag på den längst ner. Och där kom jag ner i källaren och bara, yes, det är ingen här. Så bara, okej, älskling, nu är allt lugnt, nu kan du komma ut. Och det var där det förmodligen. Och då svarade inte jag. Men vet du vad som hände? Det blev någon kortslutning i den där. Så det lät såhär, dunk, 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 dunk. Nej, men det var alltså att kontakten bröt. Så det var bara klick när vi var för långt bort. Vi har inte räknat med att Katrin skulle vara så smart. Nej. Nej. Men det var likadant. När jag skulle hoppa in i den från början, då lät såhär, dunk, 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 dunk. Och jag bara, Det var den här kniv slakta ljudet.